har inte slått illa nu alltså. Vill du ha mer fart? Nej. Du får inte. Ja, verkligen. Det känns jättefint. Okej, för dig. Jag vill ha. Då är det bra för dig. Jag vill ha. Du åker inte så snabbt nu. Nej. Sluta. Det är inte alls kul. Åh nej, för helvete, jag kommer att spy. Oh my god. Sluta. Oh. Kräk på din väska. Jag kan inte riktigt sikta på dem. Du får 15 poäng i detta. Nej, det var inte bra. Det var ingen bra idé. Ja, Tror du den håller där? Det gör den inte. Jag måste av. Jag kommer att spy. Det kommer jag att spy. Nu skojar jag. Stefan, du måste stanna. Jag måste stanna. Ja, men stanna då. Ja, men... Släpper du inte grejerna där? Le mot kameran, Nathalie. Du får sitta där, Sara. Trivs du där uppe, Sara? Jag är ledsen. Du får sitta där, tack.